Och vad gravitationsvågor då är, det är sådana där krusningar i den här rumtidens metrik. Och det transporterar både energi och som gravitationsstrålning och utbreder sig då med det här ljusets hastighet, 300 000 km i sekunden. Och det viktiga med de här gravitationsvågorna är att de är otroligt svaga. De är jättesvaga. Och den där amplituden så kallas för engelska på strain, vilket betyder den relativa ändringen i ett avstånd inom rumtiden för ett typiskt gravitationsvåg. Den observeras här på jorden är bara 10 upphöjt till minus 21. Så det här är jätteliten, så det är 0 och så är det 0,21 nollor och en etta. Så det är jätteliten relativ ändring. Okej, så lite historik för att jag går vidare här. Så Einstein förutsade de här gravitationsvågorna redan år 1916. Men då gick det nästan 50 år före folk började ta det här på allvar. Man började tänka att det här faktiskt är något som finns på riktigt och inte bara en matematisk sats. Då började man observera det här på 60-talet och det första som försökte observera gravitationsvågor hette Joseph Weber. Han byggde sådana här stora metallcylindrar och det var idén att de här skulle vibrera då om gravitationsvågor detekteras. Och han sa ju att han har hittat gravitationsvågor, men observationerna stämde inte alls överens med verkligheten, för gravitationsvågorna måste vara mycket, mycket starkare än de är i verkligheten för att kunna detekteras med sådana där små cylindrar. Så en bättre metod att detektera gravitationsvågor är att använda en laserinterferometer. Den här idén kom på sig 1972. Här är idén att man har ett sådant här L-format instrument, långa armar. Så skjuter man laserstrålar fram och tillbaka som studsar här. Och så om det kommer en gravitationsvåg så tänjer den lite på de här armarna. Den ena blir lite kortare, den andra blir längre. Och så ser man ingen destruktiv interferens och då ser man en signal istället. Och det är på det här sättet som vi har faktiskt observerat gravitationsvågor också. Rainer Weiss var med och utvecklade den här idén. Men redan före gravitationsvågorna blev direkt observerade så blev de indirekt observerade. Det finns en sån där berömd dubbelpulsar, Hals-Taylor-pulsaren. En pulsar är två neutronstjärnor som kretsar runt varandra. Och då de är nära varandra så sänder de ut gravitationsvågor. Och så kan man beräkna att den här banan ändras exakt så som man skulle förutsäga enligt allmänna relativitetsteorin. Så här var ett indirekt bevis för gravitationsvågor. Och Hals och Taylor fick Nobelpriser ändå 1993 för den här upptäckten. Men den här direkta upptäckten kom ju för några år sedan. 2015, LIGO, så det där amerikanska observatoriet, gravitationsvågsobservatoriet, detekterade direkt gravitationsvågor och de fick Nobelpriset nästan strax efter då, 2017. Nå, vad händer eller, om man vill få till stånd ett gravitationsvågor? Så vad man ska göra är att för att gravitationsrollen ska uppstå så måste den här massfördelningens kvadrupolmoment variera i tiden. Det betyder att man ska ha stora massor som rör sig med stora hastigheter. Stora massor betyder i princip svarta hål eller neutronstjärnor och så ska de röra sig nära ljusets hastighet. Jorden roterar ju runt solen och vi sänder också ut gravitationsvågor från jorden då jorden går runt solen. Men effekten av den här gravitationsvågstrålningen från jorden är ungefär 200 watt. Så det är inte något mycket det om man jämför med vad annat energi som kommer ut från jorden. Och vad som händer då en gravitationsvåg kommer så tänjer den på rumtiden i två ortogonala riktningar. Här är en sån animation som visar det. Så när rumtiden tänds ut först i ena riktningen och sen i den andra riktningen. Och det här kan man då mäta de här tänjningarna på rumtiden om man har jättekänsliga instrument. Så man behöver starka gravitationsfält som varierar mycket snabbt. Och här kan man räkna ut då den där amplituden. Det beror på vilka massor man har. Man vill ha en stor massa, där gravitationskonstanten och ljusets hastighet. Och så vill man ha de rör sig med stora hastigheter, så det här hastigheten delat med ljusets hastighet. Och så det här 1 över r är bara avståndet till det här objektet. Det berättar då vilken amplitud man kan se, observera. Okej, så hur då en objekt ger upphov till gravitationsvågor? Så i princip alla massiva objekt som växelverkar med gravitationsfältet ger upphov till gravitationsvågor. Men i praktiken, objekt som vi kan observera, så gäller det svarta hål och neutronstjärnor. Och nu är det en stor skillnad på vilken frekvens de här olika objekten har. Så mindre objekt har en högre frekvens. Så den här frekvensen, precis som för elektromagnetisk strålning kan man prata om en frekvens här. Så här pratar vi om
100 hertz till exempel för två svarta hål som har 10 solmassor, så 10 gånger mer än solen, om de är på en omloppsbana på ett avstånd av 100 megaparsec, så det här är ungefär 300 miljoner ljusår. En parsec är 3,26 ljusår. Då får man då 100 hertz och den här amplituden, den här strain 10 upp till minus 21. Men jag är mer intresserad av supermassiva svarta hål som är då betydligt större. Så ett supermassivt svart hål har en massa på typisk massa av 100 miljoner solmassor, men det kan variera mellan till exempel 4 miljoner solmassor som Vintergatans svarta hål eller upp till miljardtals solmassor. Och det betyder att de här objekten är mycket mer massiva, så betyder också att den här frekvensen på gravitationsvågorna är mycket mindre, så de bestämmer är någonstans här på det här området. Men den här amplituden är också oftast lite större, 10 upp till minus 15 är en typisk amplitud för gravitationsvågor från supermassiva svarta hål. Okej, det var kort om gravitationsvågor och nu ska jag prata lite mer om vad vi håller på med i min grupp. Så det sättet som vi studerar de här gravitationsvågorna är det att vi gör numeriska simulationer. Så idén är det att vi har superdatorer där uppe i Kajaani, CSC-superdatorer, och så beräknar vi med hjälp av de här datorerna vad som händer för partiklar då de rör sig i ett gravitationsfält. Så i princip är det här inte speciellt invecklat. Det är bara en enda ekvation till första ordningen som man ska lösa. Det är Newtons gravitationslag. Så simuleringarna vi håller på med är endast Newtons gravitationslag. Ja, vi har vissa korrektioner sen senare för svarta hål. Och för att göra det här ska i princip, om man vill göra en så kallad direkt n-body-simulation, så ska man räkna ut kraften från varje partikel till varje andra partikel. Och för att göra det här så krävs det n i kvadrat mängd av kalkulationer, där n är antalet partiklar. Och nu är det klart att om n är jättestort så kan den här beräkningstiden bli mycket lång och det är mycket krävande simulation. Och nu är det problemet det att vi kan inte ännu simulera realistiska system, helt realistiska system, i det sättet att vi skulle ha lika många kärnor som till exempel det finns i en galax. Så en typisk galax som Vintergatan så finns det ungefär mellan 100 till 400 miljarder kärnor. Men i en sån typisk simulation som vi håller på med så finns det bara ungefär en miljon partiklar, eller kanske 10 miljoner partiklar. Men mycket, mycket mindre än det riktiga antalet av kärnor. Så varje partikel i vår simulation är inte en kärna, utan det är en kärnpartikel och motsvarar då typiskt sett kanske 100 000 kärnor. Så det betyder det här att upplösningsförmågan är också ungefär tiotals parsec, så 10 till 30 ljusår kanske, och alltså mycket mindre än verkligheten. Så vi simulerar en galax genom att approximera den med ett antal partiklar som är mycket mindre än den verkliga mängden av partiklar som finns i de här galaxerna. Men det här är okej, för de flesta fall är det här helt okej. Och vad vi också gör då, istället för att beräkna den här kraften från varje partikel till varje partikel, den skalerar ju som n i kvadrat, så gör vi det att vi approximerar kraften från partiklar som är långt borta. Och idén är här att om ni vill veta vad kraften mellan den här partikeln och den här partikeln, så räknar ni direkt kraften. Men om ni är intresserade av den sammanlagda kraften från alla partiklarna här, så behöver vi inte upplösa dem enskilt, utan vi räknar sammanlagt vad kraften är från alla de här partiklarna när man räknar ihop dem till den här partikeln. Det som jag sa att säga, om du vill veta vad solens bana i Vintergatan är, så behöver man inte veta hur varje kärna i Andromeda-galaxen rör sig exakt till exempel. Det behövs inte. Men man måste ta i beaktan hela gravitationskraften från Andromeda nu då man räknar ut kärnans bana också i Vintergatan. Och det som är bra med det här är att nu skaleras den här koden som n log n, det här är en logaritm. Och om n är jättestort så är n gånger logaritmen av n mycket mindre än n i kvadrat. På det här sättet kan man göra den här koden mycket mer effektivare och också beräkna då större system med mera partiklar. Okej, så vad betyder det då jag säger att vi gör en simulation? Så här har vi nu ett exempel på en simulering. Här är två galaxer som krockar. Och då sätter vi dem och krockar i en superdator och beräknar vad som händer. Och här ser ni då att man får sådana typiska gravitations
effekter, man får såna långa armar här och så uppstår till exempel här små stjärnhopar och så vidare. Det här är ett sätt att göra det här simuleringar. Ett annat är att göra kosmologiska simuleringar. Här är idén nu att vi har en stor låda, representerad del av universum, 100 megaparsec gånger 100 megaparsec, den 300 gånger 300 miljoner ljusår, och så beräknar vi vad som händer här. Nu ser vi att den här kosmologiska strukturen blir till. Vi ser såna här strukturer som formas. Det här är mörk materia. Så kan vi zooma in på ett ställe och så simulerar vi på nytt. Och så tittar vi i detalj vad som händer. Och det här nu är uppkomst av en elliptisk galax. Och som ni ser är det ganska komplicerat. Det är många olika krockar här på gång. Och det är helt klart att det här är inte något som man kan analysera med penna och papper, utan man måste här numeriskt beräkna den här uppkomsten av den här galaxen. Okej. Och vad vi nu har gjort här, speciellt i min grupp nu på sista tiden, är att vi har utvecklat en ny simuleringskod som kallas för Ketju. Och det är en hybrid, n-body hydrodynamikkod, och namnet, ni kan ju nästan alla finska hoppas jag, Ketju betyder kedja på finska. Och det kommer från det att det här sättet hur vi kombinerar de här partiklarna eller hur de organiseras nära ett svart hål, så organiseras de i en sån där kedja eftersom det effektiverar den där beräkningen. Men idén är det att då vi har galaxer här så har vi en modell. Vi beräknar kraften från partiklarna som är långt borta med den där trädkoden. Det är inte så jätteexakt, men det är snabbt. Men så sätter vi ett förstoringsglas på varje svart hål. Och så alla krafterna och partiklarna nära det där svarta hålet beräknas då med jättestor noggrannhet. Så vi har, det kallas det för hybridkod, att man har två olika metoder för att beräkna kraften då i samma simulation. Och alltså dynamiken nära svarta hålen beräknas exakt, men då gravitationskraften från mera avlägsna partiklar så approximeras med hjälp av den här trädkoden. Och här är den här idén nu illustrerad, vi har de här svarta hålen. Det är de här svarta prickarna här, så har vi partiklarna nära svarta hålen, var vi beräknar kraften exakt, och så har vi partiklar som är så kallade perturbed particles, så störande partiklar som är nära och har en effekt på den här partiklarna nära svarta hålen, så har vi partiklar som är långt borta och har bara en kombinerad effekt på den här dynamiken här runt svarta hålen. Och det som är också viktigt är att det här, då vi beräknar det här svarta hålens dynamik, Så har vi inte nu enbart Newtons gravitationslag numera. Med dynamiken mellan stjärnorna är bara Newtons gravitationslag. Men vi vill ju få reda på vad gravitationsvågorna är. Så då måste vi göra något annat också. Och det som kallas, vad vi håller på med, kallas för post-Newton-teori. Så det här är inte allmän relativitetsteorin, men det är någonting däremellan. Det är en approximation av den allmänna relativitetsteorin genom att sätta till nya krafttermer till Newtons gravitationslag. Så man har en serieexpansion och har nya krafttermer då som simulerar effekten av allmänna relativitetsteorin. Och då kan vi beräkna till exempel hur mycket gravitationsvågor som kommer ut och vad som händer där. Men det är inte full allmän relativitetsteori. Det betyder också det att den här simuleringen måste avslutas då de där svarta hålen är ungefär på 10 Schwarzschild-radies avstånd från varandra. För då de är ännu närmare än det, så då skulle det krävas full en simulering med allmän relativitetsteorin som inte vi gör. Så vi måste approximera den där allra sista biten före svarta hålen krockar. Det kan inte vi direkt simulera med den här koden. Och det som är viktigt här nu, speciellt viktigt, är att vi kan nu göra simuleringar också med gasfysik. Och det är det som är det stora genombrottet här, och det är också det som hjälpte att övertyga då Europeiska kommissionen, ERC, för att ge oss pengar, att vi kan nu göra simuleringar där vi har gasfysik här runt och så också den här exakta dynamiken nära svarta hålen. Det är det som är den största innovationen här med den här hybridkoden. Och nu ska jag demonstrera några, igen en animation här. Så här på vänster ser ni först, vi har ett upplägg här med 5 supermassiva svarta hål. Och varje svarta hål är omgivet av ungefär 1000 partiklar. Och de här partiklarna kan man nu kalla för stjärnor till exempel här. Och nu ser ni vad som händer. De där röda punkterna här är svarta hål.
Och så har vi kärnor här och de växelverkar och så vidare och så vidare. Det här ser ganska råddigt ut. Så det är bättre att titta på den andra simuleringen där vi bara har med de här kedjepartiklarna. Så bara de partiklarna som är nära svarta hålen visas nu med skiljfärg här. Så ni ser de här partiklarna nära svarta hålen. Så kastas de svarta hålen ut. Och så har de växelverkan här. Kommer den ut och så kommer den igen där nere. Och så de är i samma färg, så har de i samma kedjeområde och de har olika färg, har de sina egna kedjeområden då. Och så har de växelverkan. Och det som är den här innovationen här nu, att den här koden möjliggör simulationen som var helt omöjliga tidigare. Eftersom upplösningen var inte riktigt bra, men nu kan vi genom att ha det där förstoringsglaset på de här svarta hålen, kan vi då också simulera den här dynamiken nära de här svarta hålen. Och här då sån här överblick av de nya simuleringar som vi har hållit på med. Så vad vi nu har gjort istället för att hålla på med sådana där enkla testsimulationer som jag just visar, är att vi har kört en sån där riktig kosmologisk simulation som startar från då början från universum, från hög rödförskjutning 149, och så simulerar vi hur en stor galaxgrupp uppstår. Och den här modellen har nu ganska många olika astrofysikaliska modeller här med. Till exempel beskriver vi nedkylning av gas, hur kärnorna uppkommer, hur de exploderar, supernova-explosioner, uppkomsten av metaller, uppkomsten av supermassiva svarta hål och så hur svarta hålen växelverkar. Så det är en ganska stor simuleringskod och det tar flera månader att simulera de här, göra de här simuleringarna på de här stora superdatorerna. Och den här bilden här nu beskriver lite vad som hände här. Så nu upptäckte vi att i den här galaxen, då den uppstår, så har vi en sån där trippelväxelverkan. Vi har tre olika svarta hål som växelverkar här A, B och C. Och så har de en ganska komplex interaktion. Och då den här A och B håller på att krocka, så kommer C in och kastar ut B-svarta hålet och börjar krocka istället med då A. Och i alla de här växelverkningarna mellan svarta hålen, då de är nära varandra, så då kommer det stark gravitationsstrålning som vi kan då uppskatta i simulationerna och jämföra med observationer. Och det som är det viktiga här, varför vi håller på med det här överhuvudtaget, är det att det finns framtida planer på att sända ut ett sånt här instrument som kallas för LISA, Laser Space Interferometry Antenna. Det är tre satelliter som flyger med 5 miljoner kilometers mellanrum och så mäter de avståndet mellan varandra på en nanometers noggrannhet ungefär. Och idén är nu att då det kommer en gravitationsvåg, så varierar det här avståndet mellan de här satelliterna och så kan man observera gravitationsvågor också från supermassiva svarta hål. Armarna här är mycket längre, 5 miljoner kilometer, och på LIGO som observerar på jorden så är det bara 4 kilometer. Det betyder också att nu kan man observera svarta hål med mycket lägre gravitationsvågor med mycket lägre frekvens, alltså sådana som kommer då från supermassiva svarta hålkrockar. Och här är nu från vår simulering som jag just visar bilden på, så är den här röda kurvan här då, och den blåa röda kurvan är då beräkning av gravitationsvågs, den här amplituden, strain, och den här gröna kurvan är då vad LISA borde se. Nu ser vi att det där svarta hålet som jag simulerar där, den där krocken så borde synas, eller bättre sagt höras av LISA ungefär en vecka före krocken, om det skulle ske på i det riktiga universum, en motsvarande krock. Okej. Så sammanfattning. Så vad är gravitationsvågor? Krusningar i rymdtidens metrik. Och för att de uppstår behöver man starka gravitationsfält som måste variera mycket snabbt. I praktiken betyder det krockande svarta hål eller krockande neutronkärnor för tillfället. Sådana objekt som vi kan åtminstone observera. Och vad är Ketju? Så den här Ketju är en ny hybridkod som vi har utvecklat här i Helsingfors, min forskningsgrupp. Och den möjliggör i princip simulationer med exakt dynamik och gasfysik som inte var möjliga tidigare. Och idén är här är det, eftersom vi har det där förstoringsglaset som vi sätter på ett svart hål, så kan vi simulera den här dynamiken exakt. Och LISA, som alltså kommer, ESA kommer att skjuta upp 2035 kanske eller något sånt, 15 till 20 år från nu, kommer att vara mest känslig för gravitationsvågor från supermassiva svarta hål,
som har inte så jättestora massor, 1 miljon till 10 miljoner solmassor. Så, vilket är ju ganska stort för ett svart hål, men inte så stort som många andra supermassiva svarta hål. Och det här är viktigt eftersom sådana här svarta hål har vi till exempel i Vintergatans centrum, 4 miljoner solmassor. Så sådana här svarta hål finns i galaxer som har mycket hög andel av gas. Därför är det mycket viktigt att kunna simulera den där exakta dynamiken och gasdynamiken på samma gång. Okej, tack. Jag stoppar här och nu är det tid för frågor kanske. Ja, ett stort tack. Det är mycket intressant, fast jag själv förstod mig nog inte så hemskt mycket, men vi har säkert ledamöter som vet precis vad du talade om, så varsågoda. Han använde där raise hand-funktion, så vi kan se vem som vill yttra något. Finns här frågor? Okej, Paul Höjer, varsågod. Tack för ett trevligt föredrag. Har du en uppfattning om hur ofta sådana här krockande massiva hål kan ske som Lisa då kan observera? Jo, det är en jättebra fråga, hur ofta det kommer att hända. Det beror ju också på vilken volym man kan observera. Men LISA, beräkningarna för LISA, den kommer att flyga för ungefär, det är planen 5 års tid ungefär. Och de har nog beräknat med att den borde se några fåtal per år. Men vi pratar inte om några jättestora mängder. Men kanske under 5 år ett 10-tal krockar inom en volym på 300-400 megaparsec, vilket den kan kännas till. Den kommer ju också att observera den där bakgrunden, vilket är den sammanlagda effekten från alla krockande svarta hål i hela universum. Den kommer den också att försöka observera. Men så på den där bakgrunden kommer det några starkare fall där man kan direkt observera den där strålningen. Det är det som är planen. Men det är ju lite oklart hur exakt många det kommer att vara. Men beräkningarna säger att det är kanske ett 10-tal under 5 år. Så några per år. Okej, tack så mycket. Var det här Olkonen? Ja, du kallade gravitationsvågor krusningar i rumtidens metrik. Men då man tänker om den här dualismen, vågor eller partiklar, kan man också förstå gravitationen som partiklar som rör sig i rymden? No, det kan man, jo, det är det som är en bra fråga. Det finns ju en partikel, gravitonen, som åtminstone i teorin finns. Men det har ju inte blivit direkt observerat ännu, men om teorierna håller så borde det också kunna förstås som en partikel då. Men problemet här är ju lite det att det här allmänna relativitetsteorin är en klassisk teori. Det är inte en kvantteori. Så det finns lite problem att vi har ingen teori som sammanbinder kvantfysiken och allmänna relativitetsteorin. Det skulle vara sån där kvantgravitation, quantum gravity. Men idén är nog att den där vågen ska motsvara då en graviton. De flesta tror att den finns, men det har inte direkt blivit påvisat. Men de observationerna kan redan påvisa då vad den där massan då för den där gravitonen skulle kunna vara, eller våglängden. Och det fanns ju många olika teorier som tävlar då med allmänna relativitetsteorin. Och i de här teorierna så utbreder sig gravitationsvågorna inte med ljusets hastighet, men en annan hastighet. Men nu har de här observationerna bevisa med jättestor noggrannhet att gravitationsvågorna utbreder sig exakt med ljusets hastighet. För annars skulle man kunna se en mycket större skillnad mellan den där elektromagnetiska strålningen och gravitationsstrålningen. Nu kommer de exakt på samma tid och på ett avstånd av miljontals ljusår. Så det är klart att de har kommit med samma hastighet då också om de anländer inom en bråkdel av en sekund samtidigt. Okay, tack. Mera frågor? Jo, varsågod. Danskarna. Jaha, du. Jag skulle vilja fråga, hur vet ni att, och hur förvissar ni er om att en kod är riktig när den appliceras i beräkningarna? Ja, det här är en bra fråga. Alltså, då vi utvecklar en ny kod så måste vi testa den mot andra koder och kalibrera den med sådana där enkla förhållanden. Så genom att testa mot andra simuleringar som man gjort tidigare. Det finns vissa analytiska problem som man kan också lösa exakt.
Då måste man jämföra med det. Och så det är en annan sak som man till exempel tittar på, att energin bevaras i den här simuleringen. Om man har ett energiförsvinn så betyder det helt klart att det inte fungerar. Och det är sådana där vissa konstanta energilagar som måste hållas då i simuleringen. Men det är ju alltid en approximation. För det gäller ju med hur hög upplösning och hur exakt man vill integrera. Så den frågan om man vill göra det otroligt exakt, då blir det jättelångsamt och man måste försöka hitta den där rätta balansen då. Okay. Men det är på det sättet man vi kalibrerar mot andra koder. Det helt okay. Tack för det. Tack. Hej, herr Sundholm. Det här var väldigt intressant att det här, att jag håller ju också på med det här liknande saker, bara att det är elektrostatiska växelverkningar. Hur är det? Den här approximativa metoden som du talar om, så det är någon multipolmetod då som du gör, att du expanderar det i det här i multipolmoment. Det är just sen kan addera ihop, det är exakt det handlar om. Det är en trädkod och det är multipoler, just det. Då är min fråga det, att varför är det mer approximativ än att göra det hårda arbetet, att göra folk, för att det här, att det som vi ser i elektrostatiska sammanhang är det att vi får till och med högre noggrannhet när vi gör multipolutvecklingar, därför att vi får inte lika stora avrundningsfel, avrundningsfelen försvinner, så att när man gör den fullständiga integrationen så kan man börja få ackumulering av fel. Ja, alltså, jag gick inte in på de detaljerna, men i den där multipolberäkningen så beräknar vi aldrig den där kraften exakt. Den där gravitationskraften, det kallas för softning. Vi mjukar upp den där gravitationskraften. Så istället för att ha gravitationskraften gå 1 över r i kvadrat, så går den 1 över r i kvadrat plus epsilon i kvadrat. Och kvadratroten av det. Så det har att göra med det att det är inte exakt kärnor vi beräknar där, utan det är kärnpartiklar. Mm. Så vi måste mjuka upp den där kraften. Då blir det större fel där. Det är en orsak där. I den där direkta kalkyleringen med det som går en i kvadrat, så har vi inte den där mjukningsfaktorn med alls. Då kan man beräkna exakt den där gravitationen. Men då blir det jättelångsamt för många partiklar. Det huvudidén är där att vi beräknar ju inte kärnor utan kärnpartiklar. Då blir det lite fel där också från den där softningen som vi använder. Hur den massdistribution har ni i de svarta hålen? Svarta hålen är punktmassor. Ja. De är exakt punktmassor. Ja. Okay. Det är bara det jag pratar om, den här mjukningen, det är bara för kärnorna. Det gäller inte för svarta hålen. De är ju, det vet vi, har ingen, de är punkter. Vi har ingen intern massfördelning för dem. De är punkter. Men och då växelverkar de med kärnorna också exakt i vår kod. Så det finns inte den där kraft för mjukningen som finns i de där normala koderna. Det betyder att kärnorna inte har den där starka växelverkan med svarta hålet som de borde ha på riktigt också, eftersom de är punktmassor. Och det är viktigt för att förklara den där dynamiken nära svarta hålen, till exempel. Ja, okej, tack. Jätteintressant. Jag ser inga händer här upp just nu. Finns det ytterligare frågor? Hallå. Ja. Vem var det? Jag ser ingen hand, så jag försöker göra så här istället. Ja, det är Gunnar. Herr Bergström, ja. Varsågod. Tack. Några små kommentarer, okunnig som jag är. Det här begreppet catchy, är det ett nytt ord som vi ska lära oss? Nej. Är det internationellt accepterat? Alltså ketju är det namnet på koden som vi hittade på. Det betyder kedja på finska, så det är bara ett namn. Alla simuleringskoder brukar ha något namn, och det är bara ett ord på finska, ketju, som betyder kedja. Så det är bara namnet på vår kod, det är inget desto mer. Vi kan kalla det för vad som helst, men vi kallar det nu för ketju. Det är bra, för när man håller föredrag på engelska så börjar människorna fundera på vad är det här, det låter så japanskt och så intressant, och så kan man då förklara att det betyder bara kedja. Så de lär sig ett ord finska åtminstone på det där föredraget. Det är inte desto mer än det. Sen undrar jag som enkel person, alltså de här gravitationsvågorna, det är väldigt intressant, men jag ser det som ett kosmologiskt eller
astrofysikaliskt fenomen i jätteformat. Men vad betyder det för vår vardagsgravitation om jag släpper den här pennan? Är det så att gravitationsvågorna ger någon kraft till en sån stor massa som jorden på något vis? Och liksom att den magnetiserar jorden, om man säger så. Nej, inte direkt. Alltså, om du håller i en penna och viftar på pennan fram och tillbaka så genererar du nog gravitationsvågor. Det är ju ett sätt att göra det, men de är så otroligt svaga att de har ingen inverkan på det sättet. Men det är lite sådär gravitationsvågor. Vad är det för nytta av det här? Då frågar ju samma Faraday då han kom på elektromagnetiska vågor och elektricitet. Det var ju en kuriositet för 200 år sedan och då sa de, inte finns det någon nytta med det här? Behövs det till någonting? Och nu har det varit ganska viktigt i vardagen det också. Gravitationsvågorna är ju såklart ett annat fenomen och de är mycket svagare. Men till exempel de här nya observationerna så är det kanske möjligt att se ända fram till ursmällen, till Big Bang. För elektromagnetisk strålningen går inte så långt bort. Men gravitationsvågorna kan vi kanske, om vi har tillräckligt känsliga instrument kan vi observera gravitationsvågor och kanske få reda på vad som händer då just efter ursmällen. Så det är ett nytt fönster till universum på ett sätt. Och det går att observera sådana objekt som det är inte möjligt att se på något annat sätt genom gravitationsvågor. Men inte har de direkt stor inverkan på den mänskliga alldagen, det stämmer nog. De är så svaga. Som jag sa, jorden snurrar runt solen så strålar vi ut gravitationsvågor på en effekt på ungefär 200 watt. Så det är två lampor, det är inte något mycket. Då finns det ingen riktig hypotes ännu för vardagsgravitationen. Nej, inte gravitationsvågorna direkt, men det är ju det som är viktigt att Einsteins teori förut så sa att de här borde existera. Om hans teori är rätt, då tog det 100 år förrän vi kunde direkt observera dem eftersom de är otroligt svaga. Så det är ju ett stort vetenskapligt genombrott. Jag skulle säga det är det viktigaste upptäckten inom fysiken inom de senaste 20 åren. Åtminstone inom gravitationsfysiken. Så tack. Det är en stor sån där upptäckt genom att försöka förstå universum bättre. Och nu kan vi ju observera många olika svarta hål, krockar. Det här börjar bli rutin nu. Du kan ladda ner en app på telefonen som berättar när det smäller i universum ett nytt svart hål har krockat. Så de har observerat det där på LIGO. Så det sker nu varje vecka nästan. Det börjar bli rutin. Tack. En sak som jag alltid undrar om mig, och det är det att de här historiska gestalter, Newton och Einstein, de bara liksom tänkte på dessa saker. Mm. Och nu det där 100 år eller så, ni behöver det där jättestora datamaskiner och det där Lisa satelliter där uppe. Hur förklarar du det här? Hur kan man bara tänka liksom? Det är ju, fysiken utvecklas ju hela tiden och det finns mycket mer att upptäcka för 300 år sedan än idag. Så det blir som svårare att göra kanske sådana stora upptäckter. Men måste man säga att Newton, det är ju helt otroligt hur den genombrott både Newton och Einstein gjorde. Einstein är nog utvecklat egentligen ensam hela allmänna relativitetsteorin. Det tog ju honom 10 år, men det var ju otroligt stort genombrott för det ändrar hela vår världssyn på många sätt. Att nu finns det ju stora genombrott hela tiden också, men de kommer mera kanske i stora grupper och stor infrastruktur. Det är lite annan typ av forskning nu för tiden också. Men om man inte vill tro på relativitetsteorin så är det bara att titta på en GPS. Utan den här relativitetsteorins korrektionen så skulle den kasta med flera tiotals meter den där positionen. Så det allmänna relativitetsteorin är inte bara teorin, utan den fungerar i vardagen också.